Spännande, vad roligt att få vara här och egentligen första gången så här prata utifrån Digitaliseringskommissionens perspektiv också. Det har ju rests ett antal förväntningar nu i gårdagens avslutande debatt. Patrik och andra var inne på att det ska bli spännande idag på morgonen att höra var befinner vi oss i Digitaliseringskommissionen och vad kommer att hända överhuvudtaget. Det är lite intressant här. Janne bjöd in till att vi skulle prata om Digitaliseringskommissionen. Vi bestämde det väldigt tidigt i planeringen av internetdagarna med en egen session. Den kommer vara i eftermiddag, sista sessionen på dagen. Och det var ju då vi skulle prata om alla saker kopplat till Digitaliseringskommissionen och vad som händer och allt det spännande. För relativt kort tid sedan så frågade Janne att kan inte du prata lite om din forskning, om det som är bakgrunden, om varför du överhuvudtaget intresserar dig för de här frågorna och kommer in i det hela? Absolut, det gör jag jättegärna och gör det gärna i form av en keynote. Och nu då så är det ju väldigt spännande när alla har rest förväntningarna om att nu ska han berätta massvis om Digitaliseringskommissionen här på morgonen. Men det kommer det mesta av det på eftermiddagen istället. Så att ni får hålla er på sträckbänken lite grann runt de frågorna. Vad vi kan säga så här nu, det är ju att kopplat till Digitaliseringskommissionen så äntligen så finns kansliet på plats. Alla som kommer vara anställda, alla de här har inte hunnit börja än. För vissa är upptagna med andra uppdrag. Ni kanske känner igen några av ansikten. Jag tror att 6 av 7 är här i rummet eller på konferensen åtminstone i det hela. Så det är jätteroligt. Ett riktigt dream team att jobba med i de här sakerna. Så det här, vi kommer alla vara på sessionen 3 och prata mer om det. Sen är det ju så, jag fick ju också ytterligare ett spännande uppdrag att jobba med i det hela, nämligen att jobba som Digital Champion of Sweden. När jag berättade för min rektor uppe på KTH så sa han, min hund är också champion. Och då blir man så där, ja okej, vad ligger i det här? Och man får en massa så här, grattis, du har blivit champion. Ja okej. Och det är ju faktiskt också i någon bemärkelse ett jobb, ett uppdrag som ska verka för ökad digitalisering på olika sätt och vis. Det kommer vi också prata lite mer om i eftermiddag eftersom sessionen också består av Linda från EU som kommer att prata om sådana här saker. Så jag tänkte snarare anta utmaningen och prata om det som är mitt heltidsjobb, det jag gör normalt till vardags, därför att jag är ju bara det här liksom lite vid sidan om och sen så huvudsakligen så jobbar jag som professor på KTH i människa-datorinteraktion som är mitt ämnesområde. Jag driver en verksamhet med 370 personer som håller på att forska om alla upptänkliga saker kopplat till digitalisering. Allt ifrån robotar till avancerad visualisering till att skapa nyttiga och vettiga tjänster för alla människor där ute på olika sätt och vis. Och det här är ju otroligt spännande, roligt att hålla på med och det ger också en massa input till hur man kan jobba med de här sakerna. Forskning kritiseras ibland för att vi inte är så samhällsrelevanta eller att vi inte håller på med de verkliga problemen som man håller på med och så vidare. Men det är precis det vi gör tycker jag. Så därför så ville jag ge lite olika bilder, exempel idag på vad man gör, vad man kan göra, vad vi har gjort, vad vi har gjort tidigare i mitt liv. För innan jag var på KTH var jag vid Uppsala universitet under ganska lång tid också. Och för att den vägen visa på digitaliseringens möjligheter, vilket faktiskt är vad som ligger i vårt uppdrag att göra. Och så en liten clue på slutet runt omkring det. Väldigt mycket av alla olika verksamheter där ute är beroende av digitala hjälpmedel. Jag har hela mitt liv, forskningsliv ägnat mig åt arbetsrelaterad IT-användning. Idag så använder i princip alla människor IT i någon form i sitt yrkesliv. Och hur ser det ut? Hur ser tekniken ut som man använder? Och hur har den här konstruerats, skapats, anpassats? Och har man överhuvudtaget förstått hur det arbete ser ut för vilken teknik som man har, för vilken den teknik man har byggt? Ta en sån här situation.
en operationsrum. Plasthandskar, blodiga händer, flera personer som hukar sig framför en PC, en mobil enhet som man kör runt på en rullvagn i det hela. Det här är en vardag som vi jobbar på. Det här är en arbetssituation som i stor utsträckning påverkar vårt liv. Huruvida vi överlever, huruvida vi har ett bra och högkvalitativt liv. Har vi gett bra förutsättningar och möjligheter för digitalisering i de här sammanhangen? Ja, IT i vården är ju en av digitala agendans viktiga insatsområden och som man givetvis måste jobba jättemycket med på alla olika sätt och vis. Men vad händer då ute i de här miljöerna när man jobbar med sådana här saker? Vi plockade följande klipp ur en av lokaltidningarna i Sverige som jag tycker är ganska intressant och talande när man inför ett nytt patientjournalsystem. Det innebär tyvärr en minskad verksamhet på vårdcentralen. Vad är syftet med systemet egentligen om verksamheten minskar? Väldigt fascinerande att se att man överhuvudtaget går ut och annonserar om att vårdcentralen kommer vara stängd under en hel dag och minskad verksamhet under en lång tid fram igenom i det här. Vi trodde först inte att det var sant att man hade gjort det här, utan att det här var någon sorts skämt eller statement från de som jobbade med utvecklingen av de här sakerna. Så vi kontaktade dem på vårdcentralen och stod bakom det här och sa: nej, det här är det sättet vi jobbar när vi för in olika system i sjukvården. Det förra exemplet jag visade handlar om mobilt system. I princip allt arbete använder sig av olika typer av IT-stöd, och här är en annan form av mobilt arbete. För det viktiga är ju egentligen inte att det är systemen som är mobila, utan att man förstår att arbetet är mobilt och att man ska kunna sköta sitt arbete, som i det här fallet i hemsjukvården, med hjälp av en mobil enhet. Hur är den skapad? Och hur är den utformad? Och hur är det konstruerat för att man ska kunna göra det jobbet på bästa möjliga sätt? Låt oss gå till helt andra miljöer också. En ambulansförare till exempel har en väldigt komplex arbetssituation som man jobbar med. Massvis av olika tekniska digitaliserade hjälpmedel som man jobbar med. Flera mobiltelefoner, man har utrustning i sin ambulans, man har utrustning i ambulansen som man kan bära med ut och använda på olycksplatsen där man jobbar. Man har utrustning på sjukhuset där man kommer till och levererar sina patienter och så vidare. Var och en av de här sakerna har utvecklats hyfsat oberoende från varandra. Väldigt sällan så tittar man på ur användarens perspektiv. Hur ser användarnas helhetsbild ut? Och hur borde ett bra stöd för en sån här otroligt viktig arbetsuppgift för oss se ut? Och kan man då grunda utvecklingen av sina nya system i en genuin förståelse, intresse för och kunskap om den här typen av miljöer, så blir det bra. Några andra exempel från helt andra verksamheter som mina kollegor vid Uppsala universitet gjorde på den tiden jag var där. Hur ser det ut när man framför höghastighetsbåtar till exempel? Bilden högst upp till vänster är från hamnen i Hongkong. Massvis av båtar, väldigt mycket trafik. Väldigt komplex utrustning som man ska hantera och för att föra fram de här båtarna på sätt som kanske inte alltid ser ut att vara helt ergonomiskt tilltalande när man jobbar med de här. Väldigt viktigt att man förstår vad det är man gör när man ska föra fram den här typen av fartyg. För annars kan det gå som i det här fallet. MS Sleipner-olyckan utanför Haugesund i Norge för ett stort antal år sedan. Olyckshändelser sker. Människor dör i värsta fall i det hela. Och ibland så skylls det på människan, att det är den mänskliga faktorn som har orsakat de här sakerna. Men inte alls ovanligt heller så är det någonting i tekniken som strular i det här. Och hur hanterar man det? Hur förstår man det här? Hur kan man grunda någonting nytt i det här? Många forskare ger sig ju då in och tittar på sådana här haveriutredningar. Försöker förstå
var i låg problemet och rapportera den typen av saker. Men utmaningen kommer då när man ska bygga någonting nytt. Så här ser det ut i en miljö för de som jobbar och framför våra tåg. Och man slås av egentligen hur gammaldags tekniken ser ut och känns i det hela. Den här tågföraren som jobbar med det här är hans arbetsplats, det här är hans vardag. Den information han har att gå på förutom det här är ett rött ljus eller ett grönt ljus. Är det ett rött ljus så vet han egentligen inte, eller hon, mer än att på nästa segment av det här så finns det ett annat tåg. Han vet inte om tåget går i full fart emot den eller i samma riktning eller står stilla eller hur det ser ut. Så man har väldigt lite information. Signalfel hör vi ofta om för oss som tågpendlar då och drabbas en del av den där typen av saker. Men den stackars tågföraren har oftast väldigt lite information, vilket man ibland kan höra i de glada meddelanden som dyker upp från tågföraren när saker och ting står stilla. I bästa fall så kan tågföraren då ringa, ta en kontakt med tågtrafikledningscentralen som inte ligger så väldigt långt härifrån. Ett av de här mutterformade husen som ligger ute på spårområdet här. Men för ni som åker tåg en del vet hur bra mottagning det brukar vara på tågen. Det är inte alltid man kommer fram på ett bra sätt eller kan kommunicera. Och det här är en i väldigt stor utsträckning digital arbetsplats där man fattar jätteviktiga beslut om vilka tåg ska gå vidare och vilka tåg ska vi låta vänta på andra och så vidare. Och hur kan vi på bästa möjliga sätt planera det här så att det orsakar minsta möjliga effekt för det. Att förstå den här komplexa arbetsmiljön här och i tågförarhytten i det hela ska man sedan översätta som våra kollegor uppe i Uppsala gjorde till nya situationer för att undvika just olyckshändelser. För olyckshändelser händer hela tiden. Nu var det här över 100 år sedan, men ändå. Var det mänskligt fel eller inte? Kollegorna i Uppsala designade ett nytt system som försöker fånga väldigt många av de saker som en beslutsfattare i de här situationerna har att besluta om, att ägna sig åt. Här kan man se konsekvenserna av om jag beslutar om att det här tåget ska försenas. Konsekvenserna av ett banarbete eller en avstängning av ett segment av tågen och så vidare. Och det här innehåller helt plötsligt väldigt mycket mer information än tidigare systemen gör. Därför det finns mycket mer information att tala om som man tidigare kanske inte har fått besked om. Det här följer inte många av Microsofts riktlinjer om hur man ska designa ett användargränssnitt. Men ändå någonting som på ett väldigt väl sätt uppfyller precis det som de här erfarna användarna behöver för att kunna jobba och fatta sina beslut. En annan säkerhetskritisk, viktig arbetssituation med en stor uppsättning av digitala hjälpmedel, Forsmark. Styra vår energiproduktion, styra kärnkraften i det hela. Ett stort antal datorskärmar och en dartboard i bakgrunden för att kunna styra och bestämma över de här sakerna. Det här är miljöer som är väldigt svåra att sätta sig in i och förstå konsekvenserna av och förstå hur man ska designa och utforma på ett bra sätt. Till ett exempel som jag själv var inblandad i som konsult och titta på. Vattenfall, produktionsplanering. I det här rummet, ni ser bara en fjärdedel av rummet på bilden där uppe, men det är man sitter runt på det här sättet, så styrs och planeras all energiproduktion i Vattenfalls regi då i de nordiska länderna. Det är här man bestämmer om vatten ska sparas i floden upp i Norrland eller om vi ska elda mer kol i Danmark eller om vi ska sänka vinkeln på rotorbladen på vindkraftverken och så vidare.
den här typen av beslut är jättesvåra, komplexa, viktiga, svåra att förstå. En gång i tiden var det här en teknisk arbetsplats. Det handlade om att man skulle se till att ha en jämn elproduktion så att man inte överbelastade de stationer där elen transporterades igenom och så vidare. Vad har hänt idag? Vi har en avreglerad elmarknad. Idag så handlar det om att producera så mycket el som möjligt när priset är så högt som möjligt så att man kan tjäna så mycket som möjligt. Det betyder att de som jobbar med det här, de är inte längre de ingenjörer och operatörer som gjorde de här sakerna. Utan det är i princip börsmäklarkompetens som jobbar med de här sakerna. Och de har ett fantastiskt system som funkar jättebra och utan driftstörningar under lång tid i det hela, byggt i Excel. För det är det som man är van vid från börsen och den typen av saker. Användarna har byggt det själva utan någon som helst kunskap då egentligen om hur gör man någonting som är användbart och bra och väl fungerande. Men just det här att se och känna igen att här finns det någon form av kunskap där det egentligen det enda sättet att skapa någonting bra det är att ge styrkan till användarna att faktiskt kunna bygga den här typen av saker. Tillbaka till sjukvården för att ta ett annat exempel som Erik Borelv, en av våra kollegor också i digitaliseringskommissionen, var inblandad i att göra. Digitaliseringen av sjukvården det är en av de stora utmaningarna i den digitala agendan, hur vi ska skapa det här på ett bra sätt och få det att fungera. Det är komplexa miljöer vi jobbar med. Ta ett exempel ifrån det här. Det är 4 våningar under Akademiska sjukhuset i Uppsala. Åtskilliga kilometer hyllor med röntgenbilder. Heltidsbemanning dygnet runt för att ta hand om och ge de bilder som behövs för de läkare som jobbar med den här typen av saker. Hur ska det här kunna fungera på ett bra och vettigt sätt? Jag tror i storleksordningen 10% av alla bilder försvinner. Hittas inte igen i den här typen av miljöer. En glad sjukhuschef införskaffar en dator för att digitalisera de här arbetsuppgifterna. Hur kan man digitalisera de här arbetsuppgifterna på ett bra sätt så att det inte blir sämre för patienterna eller större risk för de patienter som jobbar med de här sakerna? Det här är läkarens arbetssituation. Det rullar förbi mängder av röntgenbilder. Man har tagit åtskilliga skiktröntgenbilder av en patient. Man ska se och besluta sig för vilka är de relevanta bilderna som visar saker och ting som vi kan använda som ett underlag för att fatta beslut om vilka operationer som ska göras och så vidare. En ganska ansträngande arbetsuppgift där man inte klarar av att sitta så särskilt länge framför de här miljöerna. Erik och andra kollegor var inblandade i ett EU-projekt och skulle bygga och digitalisera de här miljöerna och skapade ett prisbelönt system, Chili, som jobbade med att skapa digitaliserat stöd för den här typen av arbetsuppgifter. Och helt plötsligt öppnar sig en värld av nya möjligheter. Här kan du mäta saker och ting utifrån bilderna. Du kan få mer data. Du kan slå ihop bilderna och skapa tredimensionella modeller av hur det här ser ut. Och helt nya möjligheter öppnar upp sig för hur man kan hantera de här sakerna. Och till och med så blir det som så att läkarna blir så duktiga och effektiva att jobba på det här så att de kan titta på de små bilderna till vänster och utifrån det till och med fatta beslut om vilka är de relevanta bilderna och jobba med och så vidare. Så det finns massvis av spännande möjligheter med digitaliseringen. Själv har jag jobbat väldigt mycket med en av de saker som Anna-Karin också var inne på som de stora problemen och utmaningarna. Digitaliseringen av den offentliga sektorn, av våra statliga myndigheter. Jag har spenderat 10 år på Skatteverket, 4 år på CSN och så vidare i stora forskningsprojekt för att försöka förbättra de här sakerna. Hur har vi det med digitaliseringen av det offentliga? Anna-Karin sa att det är en av de stora utmaningarna. Här är 2 bilder som beskriver just den här typen av handläggararbetsmiljöer ute på arbetsplatserna. Det är 20 år emellan de här bilderna. Vad har hänt? Vi har fått fler färger på post-it-lapparna. Men post-it-lapparna är kvar.
det här i miljön. Skärmen har blivit plattare. Här finns jättemycket man kan göra. Jättemycket utveckling som måste till för att ta sig vidare. Väldigt mycket sker, mycket bra saker sker. Men vi ligger en bra bit efter där utvecklingen befinner sig i normala fall. Det finns en stor potential att göra saker och ting. Därför våra statliga myndigheter innehåller jättemycket bra, kunniga, duktiga personer som jobbar med de här sakerna. Men man kanske inte har de arbetsmetoder för att utveckla nya system som är de bästa överhuvudtaget. Jag har trevliga erfarenheter från CSN där jag träffade deras systemutvecklare och tog med systemutvecklarna ut och tittade på de handläggningsstöd de hade byggt tillsammans med de som skulle använda det. Förde samman systemutvecklaren och användaren. Och han sa, jättefascinerande. Jag har aldrig sett det här förut. Jag ser ju en massa saker som jag enkelt skulle kunna åtgärda. Och jag är så imponerad över alla handläggare som förmår att hantera de här krångliga systemen på ett så bra sätt. Ja, så här, du har aldrig sett någon använda de system du har byggt. Hur länge har du jobbat på CSN? Ja, det är bara 23 år. Det är lite skrämmande. Tänk er en arkitekt som ritar hus och som aldrig skulle titta på hur huset blev när det var färdigt sen. Hur mycket trovärdighet skulle man ge till en sån? Men tanken har inte ens en gång slagit den här. Och här finns det en hel del att jobba på alla nivåer i de här olika sammanhangen. En annan frågeställning jag har jobbat mycket med det här med tillgänglighet. Som jag tycker är väldigt viktiga och relevanta frågeställningar. Hur skapar vi ett samhälle där alla har lika och likvärdiga möjligheter att göra rätt för sig? Jag gillar den här bilden som jag har tagit på flygplatsen i Shanghai. Ni ser till vänster här så är det den tillgängliga toaletten då för vi som inte har särskilda behov. Annat än de behov man normalt sett går till toaletten för att uträtta. En stor öppning i det hela. Den handikapptoaletten här till höger. Stängd dörr. En knapp som sitter så högt upp för att öppna den här dörren. Att man måste resa sig lite från sin rullstol för att kunna trycka på den. Och då märker man att ingenting händer. För det står en skylt där att den automatiska dörren är ur funktion. Det närmar sig en person i rullstol och jag ska försöka hjälpa till och öppna dörren. Varvid vi märker att dörren är för smal för att rullstolen ska gå in. Man uppfyller riktlinjerna om att ha en tillgänglig toalett på flygplatsen. Men man har inte skapat den nytta som de här användarna behöver. Och att jobba med, tillsammans med människor med särskilda behov är en jättespännande arbetsuppgift och en stor utmaning i det hela. Här är Fredrik som var doktorand hos oss i Uppsala för länge sedan och som är blind. Som ni ser är bildskärmen står inte där vi brukar vara vana vid att en bildskärm står. Den står bredvid, avslagen. Istället så är det där nere där han har sin vänstra hand. Det är hans bildskärm. Det är där han läser de här sakerna. Och sen så styr han och kan också spela upp ljudemulering av det som han läser. Och att jag har en gång tävlat, inte med Fredrik men en annan person, tävlat i att läsa snabbt i det här. Och vad man gör då, det är ju det att de vill ju kompensera. Och så tillvida har man lärt sig att ta in saker och ting väldigt fort. Så pratet går och så har man skruvat upp hastigheten på det. Så att de kunde läsa snabbare än jag som hade det utskrivna dokumentet framför mig. Och det är en jättespännande utmaning att jobba med design i de här sakerna. Mycket av det här finns i en sån här gratis skrift om ni vill tanka ner och titta på som handlar om alla de här erfarenheterna av att jobba med användbar IT i staten.
Det finns pengar att tjäna på det här också. Min forna handledare Bengt Sandblad hamnade i Computer Sweden när han uppskattade att det är 10 miljarder per år som vi slarvar bort på systemstrul av olika sätt och vis. För visst så kan man ifrågasätta vetenskapligheten i uträkningen, för det är bara en massa antaganden om hur mycket tid ägnar vi åt strul och hur många använder datorer och så vidare. Men det blir fort svindlande siffror när man tittar på de här sakerna. Vill vi göra användbara system då? Det här är från en IT-chef på en större statlig myndighet som jag intervjuar. Bygger ni användbara system? Nej. Varför inte det? Beställaren beställer inte det. Skulle ni kunna tänka er att bygga användbara system ändå, även om beställaren inte har beställt det? Nej. För om jag skulle göra det, då måste jag blanda in användaren. Och det kommer ge mig allehanda organisatoriska problem. Som IT-chef är det min roll att leverera det beställaren beställer, varken mer eller mindre, på kortast möjliga tid med utnyttjande av så lite resurser som möjligt. Det är då jag har gjort ett bra jobb. Det här är en väldigt vanlig förekommande bild när man pratar med de som leder IT-utvecklingsprojekt därute. Om vi går steget längre ner, de som sedan jobbar med systemutveckling, hur är de? Hur agerar de? Pete Johnson från England har uttalat att systemutvecklare är psykopater. För i definitionen av ordet psykopat ligger saknar förmåga att sätta sig in i en annan människas situation. Ni skrattar, men samtidigt är det lite beklämmande om man då som professor lyfter upp en sån här sak precis på det, samma sätt som jag gör. Själv har jag valt att ta tvärtom approachen i det hela. Jag vill skapa glädje och lust runt omkring de här sakerna. Det första jag gjorde när jag började på KTH var att jag gick och berömde våra systemutvecklare för vilket bra jobb och vilken bra support man fick i det hela. Genast, eller den feedback jag fick var fantastiskt. Det är första gången någon har sagt att vi har gjort ett bra jobb. De bara klagar på oss hela tiden. Jag brukar fråga när man är ute på konferenser där det inte är massa IT-människor med. När har ni berömt er systemutvecklare för vad de har gjort? Och det kommer aldrig upp en enda hand överhuvudtaget. Så synen från användarhåll på vad systemutvecklarna är och gör är också lika speciell som synen på hur dana systemutvecklarna är. Nu har jag inte tid, men den här videon kan ni kolla på med Johan Glans och frekvensler utifrån de sakerna. Avslutningsvis vill jag bara ta det här begreppet som jag vill ska styra mycket av det jobb som jag gör till vardags och också det jobb som vi gör inom digitaliseringskommissionen. Jag vill prata om lust. Få nu inte några sådana här sexuella anspelningar i det hela. Därför att det är som så att jag är nämligen norrman och vi pratar mycket om ordet lust. Och vi använder det ordet egentligen i helt andra sammanhang än vad man gör i Sverige, vilket är ganska spännande. I Norge säger man att jag har lust på lunch, jag har lust på att använda den här datorn. Det är ett ord som används väldigt mycket. Och det jag skulle vilja skapa i mycket större utsträckning, det är större lust i det hela. Kan vi låta lusten styra så tror jag att vi kan öka digitaliseringen, öka mängden människor som använder de här sakerna för att trycka på en massa obligatoriska tjänster och använda andra saker. Det är en sak, men att skapa lusten, intresset av att till exempel kommunicera med andra, vilket är väldigt mycket av det äldre personer till exempel vill göra, och fokusera på att skapa det lustfyllda. Det är då vi kommer nå målen med digitaliseringen, tror jag. Där hade jag tänkt stanna.